Oh, fuck you. Ja, skål. Kan bli tusen. Kul att vara här nu. Vilken början. Absolut. Sitter vi nere i Andenäs hamn efter en helt fantastisk dag. Förlåt att jag skrattar, men bara den här dagen har ju gjort hela den här resan. Ja, den har betalat sig själv 100 gånger om. Fantastiskt väder. Det var liksom typ 10-15 grader mer än jag hade trott. Motiv precis överallt. Både inne i själva Andenäs men naturen runt omkring. Klockan är nu 7 minuter över 12. Så vi har midnattssolen, även om det är moln nu, åt det hållet. Imorgon ger vi oss ut på valsafari på förmiddagen. Och sen får vi se om vi åker ut med ribbåtar på kvällen. Det dök upp en möjlighet här. Vi gick runt i byn och tittade. Men ja, det finns hur mycket som helst att se, uppleva, fota och ja, otroligt speciell miljö. Helt suveränt. Jag heter Rebecca och det här är Stefan, Mattias och Ben. Quelques explications, le tour en français va durer environ 45 minutes. Så här uppe så har vi faktiskt bara kaskelothannar. Hannan det är de största. Och honorna och barnen de finns faktiskt nere vid ekvatorn istället. När hannarna börjar bli tonåringar ungefär, då så gaddar de ihop sig i ett tonårsgäng och så börjar de simma upp mot kallare vatten här. Och när de kommit hit då är de vuxna hannar och då lever de ensamma, de tycker inte om att umgås. Sen så kommer vi hoppas att valen kommer göra ett djupdyk. Och när den tänker göra ett djupdyk så börjar den simma lite snabbare och så ser man hur den börjar böja sig. Och när vi ser att den börjar böja sig då kommer någon på båten att skrika diving. Jag försöker att skrika det, ibland så missar jag. Och det gör vi därför att då kommer fenan upp så här. Och då är det ju fint att ta ett foto. Så när den ska dyka djupt då sätter den upp fenan så där. För fenan den väger mycket och då blir det lättare för valen att dyka ner. Det är som om man snorklar så kan man, när man ska simma ner så sätter man simfötterna upp i luften så det är lättare att dyka ner. Och då kan den dyka ner väldigt djupt. Den kan dyka till 1820 meter och det har man mätt här vid Andenäs. Alltså 1,8 kilometer. Men man tror att kaskelotter kan dyka ännu djupare, kanske 2 eller 3 kilometer. Fast de som vi har, de brukar dyka ungefär en halvtimme. Så om vi då hittar en sån här som dyker,
Då så försöker vi vänta en halvtimme och så hoppas vi att den kommer upp igen på ungefär samma ställe. För det brukar de nämligen göra. Precis, man kan känna igen dem. Jag kan titta, här är en som heter Glenn till exempel. Det är vår favoritval. Han är 18 meter lång så det är den största. Och dessutom så är han väldigt van vid båten så han har varit här sedan 90-talet. Nu har vi Lady och Luca från Italien och Spanien. Bra! Oj, fuck you! Il a pris le ciel. Stop, on a vu le premier, on a vu Henry. C'est le dernier. Le dernier. Moi, ça va être, pour moi, ça va être faire de la soupe. Un peu tout. Là, ça fait du bien. Bon, je vais le revoir un café. Là, je mange le café, puis je dors. At the moment, roughly about 14,000 puffins. Arm length steps. Lay down there only one egg as a couple. The age could be over 25 years or more. They stay the whole life together as a couple. Sometimes I will say we human beings can learn about that.
As I said, they're only here to breed. You will see them flying around on all of the island. And they fly around in groups. We are here as well, 20 people on board. When you are in a group, you're feeling strong.